Då hälsar jag er varmt välkomna till kursen Introducerande projekt och eh, kurskoden då 1DT308 och 1DT902. Jag som pratar nu heter Fredrik Ahlgren och jag eh, är kursansvarig för denna kursen. Jag har valt att spela in denna första kursintroduktionen just för att kunna hålla väldigt mycket information tydlig och att ni också ska kunna se över denna igen. Agendan för denna kursintroduktionen är att vi kommer att prata lite om hur schemat är upplagt. Vi kommer också att titta på våran studieguide och kursplan, se över vilka lärare som är inblandade och sett till våran planering för kursen och dess olika moment. Jag kommer också att ta tillfället att börja prata om de första laborationerna och vårat kommande projekt. Mitt mål med den här kursintroduktionen är att ni ska få en så bra bild som möjligt över vad ni ska göra redan med en gång och vad ni ska göra under kursens gång. Eh, och eh, ni ska också förstå vad som blir utfallet av kursen. Så tanken är att ni efter den här kursintroduktionen ska få en uppfattning om hur kursen går till och hur ni examineras, hur vi kommunicerar och vad som förväntas av er. Med andra ord, en hel del information att få in på en kort genomgång. Så håll i er, så kör vi igång. Och innan jag byter slide här nu så vill jag bara säga att eh, tack för att ni eh, är här. Och eh, jag ser fram emot att få träffa er allihopa. Det kommer vi att ha möjlighet att göra. Eh, jag eh, sitter för övrigt eh, själv i Kalmar och eh, håller till på Kalmar Campus men kommer också att befinna mig under, eh, i Växjö Campus vid flertal tillfällen under kursens gång. Då går vi direkt till kursadministrationen så ni vet vilka som är inblandade i kursen. Eh, som jag sa nyss då, mitt namn är Fredrik Ahlgren. Ni eh, hittar mig i Kalmar eh, allt som oftast. Jag är kursansvarig för den här kursen och eh, för er information så är det tre stycken olika grupper som eh, har den här kursen samtidigt och samläser. Så vi har våra datateknikstudenter i Växjö. Vi har också mjukvaruteknik, civilingenjörer i Växjö. Och vi har mjukvaruteknik eh, i Kalmar. Så det är två stycken Växjögrupper och en styck Kalmargrupp. grupp veteligen så landar vi in på ungefär ett 60-tal studenter Alles. Med mig så har jag Thomas Nilsson och han är stationerad i Växjö och kommer vara lärare i kursen och också ansvarig för laborationer och projekt för Växjö-kohorten. Vi har också med oss Tobias Olsson som kommer att hålla kravdelen i kursen och Daniel Toll som kommer hålla testdelen i kursen. För våra laborationer så har vi tre stycken amanuenser, alltså studenter som läser i högre årskurser än vad ni gör, som eh, går in och hjälper till att eh, handleda och hjälpa till på laborationerna. Alla dessa studenter har tidigare genomfört samma typ av laborationer som ni kommer genomföra med vissa förändringar som jag kommer till senare. Eh, men i Kalmar så har vi Kristoffer Eid, Eh, som eh, är eh, en student i tredje året. Och eh, nu ser jag att det står fel där, men det ska stå eh, Albert... Det eh, blev ju dumt. William Abrahamsson ska det stå eh, här under eh, istället för Thomas Nilsson. Eh, och vi har eh, Khaled Matar. Så, eh, vi har i Växjö således eh, William Abrahamsson och Khaled Matar som kommer ta laborationerna. Eh, Projekthandledare <coughs> kommer vara jag och Thomas. Då har vi gått igenom lärarlaget och teamet eh, som kommer hjälpa er igenom den här kursen på bästa sätt rullar vi raskt vidare. Vår idé med närkursen det är att ni ska jobba i projekt och därav då kursens namn, introducerande projekt. Det har vi något tillfälle, jag har hört i korridorerna att det här är kallat också pykomkussen kursen Och eh, det kan väl vara hänt eh, eftersom vi kommer jobba med den hårdvaran. Eh, men tanken med kursen är inte centralt egentligen just pycom enheten eller någon annan typ av enhet, utan det är att med hjälp av ett IUT-projekt eh, ska ni få jobba tillsammans. Och eh, det är egentligen det utfallet som vi vill ha, just den här projektarbetet, att vi ska jobba tillsammans i projekt mot ett gemensamt mål eh, och också komma fram till ett resultat. Så vi kommer alltså behöva gå igenom en hel del grunder i hårdvara och just IUT, Internet of Things. Eh, det är också en eh, tanke med kursen är att ni ska få möjlighet att få en insyn i eh, rollen ingenjör. Och ni kommer ju samtliga förhoppningsvis gå ut rakt ut i näringslivet när ni är klara efter de här tre åren och tanken med den här kursen är att ni tidigt in i utbildningen ska få en möjlighet att eh, skapa er en uppfattning om vad eh, en ingenjör kan tänkas göra på en arbetsplats. Jag återkommer om just den här uppgiften lite senare. Eh, tänk på att eh, ta hand om hårdvaran, eh, också om varandra. Eh, den där meningen står för övrigt kvar sedan coronapandemin, eh, där det var väldigt noga att ta hand om varandra. Jag skulle hävda att det är fortfarande är väldigt noga att ta hand om varandra, men eh, eh, därav att det står kvar fortfarande. Jag vill bara nämna det att eh, det är eh, med avsikt så att eh, det står i kursplanen att eh, ett av kursens mål är att ni ska lära er att söka efter information och läsa ett datablad, ta reda på hur ni löser ett programmeringsproblem. Därav då så är kursen och laborationerna upplagda på ett sådant sätt att det kommer krävas att ni söker information själva. Det är alltså per design på detta sättet, det kan man värt att tillägga. Om vi nu tar en tjuvkik in i våran, våran kursplan som är det styrande dokumentet för eh, alla kurser på högskola och universitet. Då kan vi se att kursen innehåller då en, en hiskelig massa olika punkter. Till exempel så har vi då introduktion till en dator och vad det då en dator? Jag kan ju hinta lite grann här att jag håller nu här igen. Enchipsdator, ett ganska brett begrepp vad en enchipsdator är men kort sagt så kan man säga att det är en liten dator som inte kan göra så mycket annat än just det man programmerar den till. Alltså generellt sett inga operativsystem eller några skärmar eller tangentbord utan alltså en liten dator. Vi kommer att använda oss av Python och just mer specifikt så kommer det faktiskt vara MicroPython eller CircuitPython. Vi kommer att integrera med externa enheter, liknande då sensorer eller saker som är uppkopplade på nätverket. Vi kommer också, ni kommer också få lära er att fördjupa er i labbmiljön så att alla ni kommer på något sätt bli inkvarterade i labbet under våra laborationer, vilket innebär att ni kommer få eh, till exempel en crash course i lödning eh, som en del av den här kursen eftersom det kommer behöva lödas på headers på alla våra eh, små mikrodatorer. Vi kommer också eh, prata om kravhantering och lite grann om mjukvarudesign och testning. Det kommer komma fördjupande kurser i, inom de här ämnena under eran utbildning. Men tanken med den här är att det ska vara en introducerande del i detta. Så när vi tänker på hur ni ska genomföra projektet så är just krav och testning sådant som vi trycker mycket på. Ni kommer få de verktygen ni behöver för att ni ska lösa detta. Vi kommer också att titta på versionshantering och den biten. Och vi kommer också använda GitLab av den anledningen att just versionshanteringen är ju viktig och att ni använder de verktygen som en utvecklare, som en ingenjör använder. Därav då att vi använder till exempel Slack när vi kommunicerar i kursen så mycket som möjligt för att vi ska använda de verktygen som faktiskt används ute i industrin, ute i yrkeslivet. Det kommer bli en, en kort introduktion, en, en liten del i, i projektmetodik och projektdynamik. Likadant där, hur man arbetar i grupp och vilka roller som finns och vilket ansvar ni har och så vidare. Det kommer också vara så att ni kommer behöva söka efter information, för det kommer vara integration med olika mjukvaror. Ni kommer behöva integrera eran IoT-enhet med någonting på internet. Så ni kommer behöva titta på vad ett API är och hur ni kan integrera detta. Eh, ni kommer behöva leta efter lösningar till problem som uppstår. Jag är helt övertygad om att, eh, att samtliga kommer hamna i något typ av problem som det inte finns ett tydligt svar på utan att ni behöver jobba med att hitta en lösning. Självfallet så kommer vi också då eh, skriva en projektdokumentation. Eh, återkommer till hur denna kommer att se ut alldeles strax. Ni kommer få göra en muntlig och skriftlig presentation av det här materialet. Och därefter de två sista punkterna är just det här med ingenjörens roll då, vilka arbetsuppgifter och ansvar och arbetsmiljö som, som kan tänkas vara för en ingenjör ute i yrkeslivet. Så tittar vi på kursens innehåll så är det ett ganska diget innehåll på en 7,5-poängskurs. Vilket betyder att den här kursen kommer vi inte kunna djupa ner i någonting. Utan kursens idé, precis som jag visade innan här nu, är att ni får en ingång till att direkt jobba i projekt. Ni behöver alltså jobba i en grupp, ni behöver komma fram med ett gemensamt mål och ni behöver också dela ut uppgifter. Projekten kommer att vara så pass komplexa så ni kommer behöva samarbeta och alla kan inte göra samma sak. Och vi kommer också jobba med hårdvara och just en insyn i yrkesrollen. Om vi tar en snabb titt på kursplanen. Jag brukar alltid rekommendera alla studenter att ni faktiskt letar upp kursplanen. Det här är som jag säger det styrande dokumentet för alla kurser ni läser på universitetet. Och det är det dokumentet som är, kan man säga, det gemensamma kontraktet mellan universitet och er. Så när ni läser en kurs, vilken kurs som helst, så finns det alltså en kursplan. Den här kursplanen är kursansvarig skyldig att förhålla sig till och examinera utifrån. Eh, och likaså är det ett bra sätt för er att faktiskt innan kursen eh, går kunna läsa in er på vad kursen handlar om. En kursplan bör också i många fall innehålla någon typ av kurslitteratur. Den här kursen innehåller ingen kurslitteratur utan den... Eh, eh, det är alltså nätlitteratur som gäller för den här kursen. Eh, Kollar vi då på målen så eh, kan vi till exempel se här att ni ska kunna förklara hur ett systemkrav tas fram eh, som ett exempel. Ni ska kunna utveckla program för en e-chips-dator. Eh, ni ska också kunna genomföra projekt i gruppen under begränsad tid eh, och så vidare. Just det här självständigt söka, värdera information är eh, en viktig punkt. Eh, där har vi våra mål och det är de här målen då som eh, här kan ni se till exempel innehållet. Då. Det är de här målen som examineras utifrån. Då. Och tittar vi då på själva examinationen, vilket är det momentet där som faktiskt bestämmer vilket betyg och om ni blir godkända eller inte, så kan vi se i kursplanen här nu vilka examinationsmål vi har. Och då har vi en som heter programmeringsuppgifter som är på två poäng och där är skalan Underkänt, godkänt. Eh, programmeringsuppgifter är vad vi benämner laborationer i den här kursen. Och det är alltså de grundläggande laborationerna. Kommer till dem strax. Vi har kursens fokus är just projektet. Och där kan ni se då om ni tittar på poängskalan här så ser ni att den är fyra poäng. Det är alltså det största fokuset i kursen, det är där ni lägger mest tid och där vi lägger mest fokus är just projektet. Det är alltså ingen tentamen i den här kursen utan det är i största del en inlämning av ett projekt. Det är det som är, väger tyngst i den här kursen. Ni får en halv poäng för presentationen men den här hänger väldigt nära länkad ihop med själva projektet. Utan projekt så har ni heller inte mycket att presentera. Och så har vi en uppgift då om yrkesrollen ingenjör, vilket kommer vara en essäuppgift som ni kommer lämna in och den är på en poäng. Så där har vi i stora drag våran, eh, eh, våra kursplaner. Eh, kursplanen för 1 till 902 är precis likadan. Och det är kursen då för civilingenjörerna. Det är alltså två stycken olika kurskoder. Vi läser denna tillsammans och de ser likadana ut. Men för sakens skull så ligger bägge två här. Då kommer vi till plattformar och kommunikation. Vad är det vi då använder i den här kursen? Jo, vi kommer att använda GitLab som både en plattform för att lämna in era projekt. Där kommer det genereras upp projekt för er efter vi har satt grupperna lite senare. Men GitLab kommer vara en väldigt central plattform för oss i den här kursen. Därav har jag också valt att lägga all vår kursinformation, all den statiska informationen på GitLab. Och om vi nu rullar in på den här länken så ska vi kunna se att... Hitta rätt här nu att vi rullar in på en GitLab-sida som ser ut på följande sätt. Och här ligger det en, en hiskelig massa markdown-dokument. Eh, Och eh, det är egentligen här ni hittar, ni bör hitta all information. Och då kan man ju nämna det här med versions, hantering. Här kan ni faktiskt se när saker och ting är uppdaterat. Och ni kommer faktiskt kunna gå in och se de ändringarna som eventuellt görs i kursen. Vilket är en, en, en rolig sak då för att det inte är inte så många andra kurser som man kan se vilka ändringar som är gjorts. Så är ni intresserade så kan ni gå in och kolla på varenda ändring jag har gjort ändan till det sista e mail vi använder GitLab. Men då har ni koll på just att det statiska materialet, laborationer och sådant, det ligger i första hand på GitLab. Vad det gäller kommunikationen så är det Slack eh, som vi använder för den första eh, formen av kommunikation. Egentligen all form av kommunikation i kursen kommer att ske via Slack. Eh, är ni inte med på Slack så ser ni till att joina. Ni kommer automatiskt med om ni eh, rullar in med ert studentkonto, alltså att det slutar på lnu.se. Se till att eh, hoppa in i kanalen 1DT308902 Introducerande projekt. Om ni söker på kanaler i slags så kommer ni hitta den. Där kommer eh, jag lägga ut information om föreläsningar, om eventuella förändringar eller vad det nu är när som eh, rör allting i kursen. Det kommer landa ut där. Saker av, ja, möjligtvis mer sammanfattande dignitet eller mer sällan kan också vara så att jag använder modell och då kommer det via e-post e också, den traditionella vägen. Men räkna inte med det. Räkna med att ni bör hålla koll på Slack. Eh, lägger jag ut information i Slack i den här kanalen så förutsätter jag att den informationen har skickats ut till er så att det är där ni ska söka efter information. Jag vill också nämna det att är det några frågor i kursen så ställ dem i Slack-kanalen. Ställ dem i kanalen, skicka dem inte på ett e-post till mig, skicka dem inte via ett eh, DM till mig, utan det gör ni bara om det är frågor som rör någon typ av personlig fråga, eh, någonting som rör ert eget betyg eller någonting av den karaktären. Alla andra typer av frågor, ställ dem i den öppna kanalen. Det är alltid så att det finns fler som undrar samma sak och istället för att jag eller någon annan ska behöva svara tio stycken olika individer med samma svar så ställer vi den i en öppen kanal. Så jag hoppas att jag var tydlig på den punkten, ställ gärna frågorna då i den öppna Slack-kanalen. Vi kommer använda Model, som jag sa då, i en mindre omfattning. Det finns en Modelsida och om vi då titta på våran modelsida så ser vi att den finns här. På våran modelsida, vilket där kan vara en bra ingång för den dyker ju trots allt upp under era studentinloggningar, eh, så ligger det en länk då till GitLab. Så trycker ni på den så rullar ni faktiskt in på GitLab-sidan. Eh, ni, jag la också in en länk till schemat. Eh, förslagsvis så kan det vara så att ni lägger upp ert eget schema, för det här är schemat för hela kursen. Utan om ni vet hur ni gör för att söka schemat så kan ni söka på er egen programkod och eh, få upp schemat just för er. Eh, det vi kommer använda Model till framförallt, eh, det kommer vara två saker. Och det är inlämningar av... Eh, eh, just yrkesuppgiften, en sak är yrkesuppgiften ingenjör. Så denna kommer att rulla in på Model. Och det kommer att vara ett dokument som ni skickar upp i helt vanlig ordning med eran inlämningsuppgift och den går via Model. Allting annat kommer att gå via GitLab. Men jag kan nämna det här att jag har lagt en länk här då till Project Proposal och gruppindelning som jag kommer att prata om alldeles strax. Men då har vi pratat igenom lite det här om eh, plattformar och eh, detta är dessa tre plattformar och för att sammanfatta GitLab eh, där det händer och i Slack det är där det händer. Model kommer inte hända lika mycket eh, så att det är de två första som ni behöver lägga som bokmärken. Läs gärna studieguiden. Jag har skrivit studieguiden för att det ska vara ett, en hjälp till er. Ni hittar studieguiden på GitLab. Och om vi tittar på hur studieguiden ser ut så kan ni se att den innehåller en del information som redan är sagt av mig alldeles nyss här nu då. Men ni hittar lite lönkar till olika saker som är viktigt att känna till. Ursäkta. Så jag förväntar mig att ni kollar igenom studieguiden, läser igenom den. Och är det någonting som är oklart så vill jag att ni återkopplar för då kan jag förändra det och lägga till eller ändra eller förtydliga. Den här kursen kommer kräva att ni planerar era studier. Det kommer inte vara en korvstoppning och att ni sedan två dagar innan tentan tänker att oj då, nu är det nog dags att plugga och då pluggar jag lite och sen så klarar jag tentan. Det här är inte en sådan kurs. Om ni inte är med alldeles från början och eh, förstår vad ni ska göra och hänger med, gör era laborationer och sen lägger full fokus på projektet, då kommer det bli tufft. Det kommer vara tufft att hinna med och ni kommer kunna riskera att få den här släpande efter er. Så det kräver att ni planerar era studier. Det kräver att ni försöker vara proaktiva, ligga steget före och, för, och, om ni, och att ni faktiskt är beredda att lägga de här 20 timmarna i veckan som eh, kan förväntas av er när ni läser en kurs eh, tillsammans med en annan. Då. Ni har alltså 40 timmar i veckan som ni förväntas studera. Eh, fråga gärna en gång för mycket än en gång för lite och eh, fråga då gärna i slackkanalen i en öppen kanal. Och det är en av de absolut viktigaste sakerna, och det kan man ju säga gäller egentligen det mesta man gör här i livet. Det är att försöka ha en positiv inställning och ha kul. Om ni har det så blir det nästan bra var det en, vad ni än gör. Ser ni till att ni gör detta för att ni vill lära er någonting och ni har roligt under tiden, ja, då kommer det bli bra. Det kommer garanterat bli bra. Och det här är en sån här kurs som kan ge en ganska bra start i era studier. Just för att det är roligt, det här är kul, att jobba just med IoT och mikrocontrollers och att bygga någonting. För ni kommer alltså allihopa bygga någonting själva. Ni kommer alltså utveckla någonting som ni själva gör. Någonting med det. förhoppningsvis en verklig nytta. Vi har haft lite roliga projekt tidigare. Eh, till exempel med uppkopplade livbojar och, och grillplatsövervakning som har varit jättekul och till och med har landat in i tidningar som ny teknik och så vidare. Så det finns stora möjligheter att, få, att, att göra saker som är fantastiskt kul och också får ett stort avtryck. Eh. Ja, vad det gäller föreläsningar så är det så att vi har både i Kalmar och Växjö, så det kommer att reflekteras i schemat förstås då, men hälften av föreläsningarna är planerade som distansföreläsningar. De kommer spelas in eller skickas ut på Zoom, vilket det blir, kommer ni att märka, om ni följer våra kommunikationsvägar. Vissa tillfällen så kommer det förstås vara dubbla tillfällen. Vi vill gärna träffa er och då kommer det vara både i Kalmar och i Växjö på plats. Eh, och laborationerna kommer vara eh, lärarledda i den meningen att det kommer alltid finnas en amanuens eller lärare på plats då. Så se till att vara där. Det är inte obligatoriskt närvarokrav på någonting. Eh, det kan vara bra att veta att det är inte obligatoriskt. Eh, utan själva examinationen är ju förstås obligatorisk om ni vill ha ett betyg. Men det är inte obligatoriskt att gå på varken föreläsningar eller laborationer. Men en förutsättning att bli godkänd det är ju att ni gör detta. Och laborationerna används ju som examinationstillfällen. Ni kommer behöva redovisa er laboration och ja, är ni inte där så då kan ni heller inte redovisa den. Så betrakta laborationerna som om de är obligatoriska, även om de formellt sett inte är det. De är ju då i en stegrande skala så att det kommer krävas att ni lägger tid redan från början. Då. Under de inledande veckorna där så kommer laboration 0-3, det är alltså fyra stycken laborationer. Vi börjar förstås räkna med 0. Och de, de kommer alltså behöva redovisas under de inledande veckorna. Det kommer en tidsplan alldeles strax. Och alla, in, alla laborationer är individuella. Men det är en laboration där du kommer behöva samarbeta med en annan student. Men det är trots allt det är två stycken individuella laborationer. Men ni måste visa att ni samarbetar med en annan. Och det är när ni ska bygga just ett trafiklyse som ska kommunicera med en, ett annat trafiklyse. Eh, och då är det bra om man har två stycken. Eh, den sista halvan eh, kommer ni då jobba med ert IoT-projekt. Eh, och då kommer det krävas att ni bokar ett avstämningsmöte varje vecka. Minst ett varje vecka. Eh, och här kommer återigen, om ni tittar på texten som ligger här, så är det samma text som ligger i kursplanen. Jag visade alldeles nyss, så jag behöver inte upprepa det. Ställ gärna frågor i slack. Nu har jag nämnt det för tredje gången tror jag, så att nu kanske jag borde vara tyst. Vi kommer, kommer återkomma till deadlinesen här. Jag har dem nog bättre upplagda i min PowerPoint. Så jag rullar in på den. Men där har vi studieguiden och om vi tittar på examinationsuppgifterna så är det samma bild som jag plockade från kursplanen alldeles nyss. Och eh, inte så mycket mer att säga om det. Schemat nämnde jag, det finns ett schema, ni hittar det på TimeEdit. Det ligger en länk till hela kursens schema. Eh, vill ni så bryter ni ner detta till er egen grupp och lägger in på enklaste sätt eh, i, i den formen ni vill. Men det är övergripande planerat så att varje studentgrupp, alltså varje klass, då, ni är tre stycken grupper, har fyra timmar laboration per vecka. Det betyder att det är alltså fyra timmar planerad tid för laboration. Det betyder det inte att jag förväntar er att ni ska lägga ner bara fyra timmar i veckan. Ni kommer behöva mer än så. Men det är fyra timmar i veckan som är planerat med lärare eller amanuens på plats. På de här fyra timmarna så ska du ett kunna få hjälp, eventuellt stöd, du ska kunna jobba med dina, dina kollegor, ja, det är ändå en bra yta att faktiskt träffas och, och vara på plats. Men glöm mig att under de här fyra timmarna per vecka och grupp så ska ni också hinna visa ert projekt, alltså det är era, er, förlåt, era laborationer och få dem examinerade. Det är den tiden vi har. Missar ni den tiden, ja då blir det lite krångligt, det kommer bli svårt. Då hamnar ni efter. Det är planerat två föreläsningar per vecka. Det kommer vara som standard nu då tisdagar online och torsdagar campus. Jag skriver det kan ändras här. Det är alltid lite schemaflyttningar för att få saker att fungera när vi är ett stort lärargäng. Men det är så grundschemat ser ut. Senare del av kursen, eh, ungefär halva delen, där kommer det vara mer fokus på projektet och projekthandledning. Och tittar vi då övergripande på hur tidslinjen för kursen ser ut så ser det i stora drag ut på detta sättet att vi befinner oss nu här, vecka 45, eh, och det vi gör denna veckan här, det är en uppstart med hårdvara. Vi kommer börja känna på utrustningen, vi kommer sätta igång med labbarna, ni kommer hämta ut lite saker från labbet och vi kommer ha våra första labbar även den här veckan också. Så vi alltså börjar alltså med laboration nummer 0 den här veckan. Och det kommer också bli en föreläsning i grundläggande elektronik, vilket är ganska bra när man sätter igång med laborationerna. Och tittar vi på vad som händer under vecka nummer två kursen, då börjar vi också lägga in ett moment, då kommer det komma föreläsningar om kravhantering. Eh, och eh, vi kommer fortsätta med laborationer. Eh, och eh, där har vi eh, stora drag för vecka nummer, tre. Veck, eh, förlåt, vecka nummer två och vecka nummer tre här då, så ser vi att vi fortsätter med lite kravhantering. Eh, det kommer vara fortsatt med laborationer. Det kommer också vara så att redan efter alltså om vecka nummer tre så kommer ni kommer behöva skicka in en project proposal. Så att ganska snart så kommer ni behöva formera grupper, hur ni kommer jobba, med vilka ni kommer jobba och också med vilken projektidé ni väljer att jobba efter. Så detta sker ganska tidigt in i kursen, så redan om, om, om några veckor. Den gula delen här, där kan ni se att den är ju en projektdelen. Nu smälter en del av laborationerna även in under, eh, under vecka 48-49. Så ni kommer alltså fortsätta med laborationer under de här veckorna. Eh, är ni riktigt framåt så finns det ingenting som hindrar er från att göra alla laborationerna under de första tre veckorna. Eh, klarar ni av det? Jättebra då kan ni fokusera helt på projektet sen, men ni har en möjlighet att fortsätta med laborationerna under vecka 48 och 49 också. Under den här perioden, då är tanken att ni jobbar med ert projekt. Det är alltså fyra veckor projekt. Och i slutet av vecka 51, och då ligger vi ju väldigt nära julafton, så det här är alltså sista veckan innan julafton då kommer vi ha projektredovisningar. Så då ska ni kommit så långt med projektet att ni kan redovisa ert projekt muntligen. Så då, kommer ni, ni, då bör ni ha någonting som fungerar, någonting som ni kan prata om och ni ska gärna då kunna prata en 15 minuter om eran resa i projektet, vad ni har gjort och allting. Så i stort sett så kan man säga att ni bör vara klara med eran IOT-applikation vid det här tillfället. Ni har alltså fyra veckor på er. Det kommer krävas att ni jobbar mycket under de här veckorna. Tittar vi på mellandagarna och jultiden här nu då så är det många lediga dagar och det har jag nu i år lagt in som en rapportskrivningsperiod och sen så har jag lagt in att projektrapporten och den här rollen som ingenjör kommer komma in vecka nummer två. Så det som kommer hända är egentligen att den är framtung än den meningen kursen, att ni kommer att behöva jobba lite mer i början av kursen eftersom det är lite lugnare tempo här under den sista delen. Och detta är en erfarenhet som vi har tagit med oss från tidigare år. För det är nästan, ja det blir väldigt, väldigt svårt att driva ett projekt i en grupp med människor som splittar upp sig och åker på julledighet två veckor under jul juluppehållet med tanke på att de flesta av er sannolikt åker hem till era familjer och sånt under, under juluppehållet. Så att driva en projektuppgift under den perioden har visat sig vara väldigt svårt. Så därför kommer projektet behöva att göras under de här fyra veckorna. Och då krävs det att ni träffas varje dag i många timmar och jobbar med projektet. För att ni senare ska kunna, ja, jobba med dokumentationen under lite lugnare former under julhelgen. Det är så den övergripande delen med tidslinjen för kursen ser ut. Nu kommer vi till vår deadlines då. Och eh, de här datumen kommer jag kommunicera vid fler tillfällen, men kom ihåg dem nu. Eh, och eh, man kan säga att de första labbarna här nu, det är ju att eh, vi river av, om man säger så, eh, de första labbarna här ganska snabbt. Eh, fredagen den 25 eh, november, då kommer ni behöva lämna in eran er project proposal och eh, den sista labben under vecka 48. Och då vill jag säga det att det här är ju en deadline så att om ni kan riva av labbarna tidigare än så här så är det en stor bonus. Gör gärna det. Så får se det som någonting som ni inte behöver göra möjligtvis i den här tidsordningen. Men det är för att vi ska kunna skifla igenom alla innan ni faktiskt sätter igång och jobbar heltid med projektet så kommer det behövas ut på detta sättet. Den 10 januari då lämnar ni in både er rapport om yrkesrollen ingenjör och ni lämnar också in er slutgiltiga projektrapport och för er som då vill ha högre betyg så lämnar ni också in en film där. Era Labbtillfällen ligger ju inte likadant i tid under veckorna här nu, så därför är det förstås vid, vid sista labbtillfället under den veckan för respektive grupp som blir den deadlinen som ni har. Då rullar vi in på våra labbar och de så kallade programmeringsuppgifterna som det står i kursplanen. Och de är i stora drag upplagda på detta sättet att de första tre labbarna, alltså labb nummer 0, 1 och 2, där kommer vi använda oss av en Raspberry Pi Pico Wireless. Och det är Raspberry Pi's eh, lilla microcontroller. Det är alltså inte en Raspberry Pi i den meningen som ni tänker på, utan deras enkortsdator som är en ganska ny produkt på marknaden, har funnits i ungefär ett och ett halvt år. Eh, väldigt trevlig liten enhet. Vi har inte jobbat med den här tidigare i den här kursen, utan vi har då jobbat med eh, Pycom, eh, Loopy 4. Men i år har jag valt att introducera Picon för att jag ser att den kommer ha en, en stark framtid här om det fungerar som jag har tänkt. Så de första tre labbarna så kommer ni jobba med Picon. Eh, och det här är en liten enhet, jag kommer ha några slides om det senare, men den har eh, trådlös kommunikation eh, och är otroligt bra, doku dokumenterad och eh, eh, mycket, mycket snabb och enkel att komma igång med. Framförallt så går den att få tag i, överallt och den är väldigt, väldigt billig. En Pico utan wireless kostar i stort sett som en kopp kaffe på stan, alltså en 50lappar på ett ungefär. Under labb nummer tre kommer vi introducera Lora van och också jobba lite med en enkel visualisering och bygga en liten dashboard. Så man kan säga att de här labbarna har en ganska kraftig stegring i sig. Det kan vara värt att nämna att labb Alltså 012, eh, där stegrade ganska kraftigt, där ni har nollan och ettan. Egentligen ingen kommunikation utan ni jobbar bara med er, er eh, mikrokontroller, eh, lite ledlampor lite buzzers och så vidare. För att sedan under labb 2 och 3, så 1, gå in på använda wifi, Eh, prata med en annan enhet, eh, ni pratar direkt ut mot internet, mot en mqtt server kommunicerar, eh, för att i lab nummer tre jobba med ett helt annat eh, IUT-protokoll som heter LoRaWan, eh, och eh, då kommer ni också jobba med en ny hårdvara, eh, Pycom LoP4. Eh, labbarna hittar ni på, eh, på GitLab, och eh, om vi eh, rullar in och tittar på hur det ser ut. Så trycker ni på labbarna här. Och här kan ni se att det är beskrivet på ett förhoppningsvis så fullödigt sätt som möjligt för att ni ska kunna genomföra labbarna. Och alla labbarna här nu är skrivna på ett sådant sätt att det ska vara ibland lite tummen i spåret. Men det är också så att om ni märker att, ja men här vet jag inte hur jag ska göra och det står inte labben, då är det sannolikt så att tanken är att ni behöver söka upp någon information själv. Ni behöver kanske liksom förstå, ja men okej, okay, vad ska jag leta någonstans? Och det står en del kunskapskomponenter här. Ni hittar möjligtvis bättre saker där ute eh, än vad som står här. Ni är fria att använda allt material som ni önskar så länge ni löser uppgiften. Eh, längst ner så kan ni se att det är ett litet expected output och den viktigaste biten här är egentligen att när ni är beredda att examineras för labbarna, alltså nu är jag klar med min labb, då kommer ni kunna se här nere ett par saker som ni bör vara beredda på att svara för. Så att eh, i detta fallet då så ska ni ju kunna svara på alla de här frågorna. Ja, hur ska vi till exempel kunna få LED att blinka snabbare här nu då? Eh, och då ska ni ju också vara beredda att kunna visa det och kunna svara på det. Så labbarna är gjorda på det sättet att det ska vara ganska straightforward för er att se ja, hur genomför jag den eh, och vad är, hur ser själva examinationen ut av labben. Det ska inte komma som en överraskning när ni kommer och redovisa labben. Vad säger det här att labbarna en, redovisas enskilt, men det är klart att ni pratar med varandra, det är klart att ni får hjälpa varandra. Men ni jobbar enskilt, ni redovisar enskilt och det är ert eget verk som ni visar. Ni ska kunna stå till svars för det ni gör. Och eh, den här bilden är ju faktiskt inaktuell ser jag nu, för det här är ju en pykominhet som jag ser bakom mig. Men första labben kommer väl vara en Raspberry Pi Pico. Men det behöver inte lägga större vikt vid det här just nu. Eh, då rullar vi vidare. Labbarna eh, hoppas jag kommer vara tillräckligt bra. Är det någonting som kommer upp som är oklart gällande labbarna så återkoppla direkt och sen ändrar vi förstås. De har blivit lite förändrade sen tidigare år, men förhoppningsvis då till det bättre och till det tydligare. Men alla labbarna är således förhållandevis väl beprövade, förutom då med vissa ändringar. Men det har gått igenom många studenter som har genomfört samma laborationer tidigare, så jag är inte speciellt orolig. Vid första tillfället så kan ni då låna ut erforderlig material för att kunna genomföra laborationerna. Jag vill att ni allihopa fyller i ett protokoll för den utrustningen som ni lånar ut. Det kommer finnas ett sådant och ett protokollnamn eh, och vad ni lånar för någonting och sen så ligger det en lista där inne. Jag vill ha tillbaka alla sakerna som ni lånar från labbet. Och när jag säger labbet här nu så är det alltså två olika ställen. I Växjö så har vi ett elektroniklabb och i Kalmar här så har vi ett iot lab Och ni kommer när ni lånar ut detta så är det ju enklast att ni gör det vid första laborationstillfället men det är klart att det går att eh, stämma av en tid och göra det innan också. För, förslaget är att ni försöker komma igång så tidigt som möjligt. Vid första tillfället så kan jag flagga för det redan nu att ni kommer att behöva löda på headers på eh, eran, eh, eran hårdvara. Och vad en header är, är alltså de här pinnarna som sitter här. Så ni kommer alltså få ut eh, microcontrollers som inte har de här pinnarna på sig. Eh, och då kan jag ju nämna det att det är inte speciellt krångligt att göra detta och det är eh, också en bra övning. Så när ni får enheterna så kommer de se ut så här och den blir halvt genomskinlig nu, eftersom den råkar vara grön då. Men eh, den kommer alltså se ut så här och ni eh, ska löda på det så det ser ut så här. Det är inte så krångligt, men det kan behövas en liten hjälp när ni gör detta. Använd gärna en breadboard när ni löder och sätt dem så att ni kommer kunna trycka ner er mikrocontroller i breadboarden senare. Det kan vara ett litet tips från coachen. Det är att ni faktiskt sätter fast, sätter fast den. Det räcker att ni lägger, lägger den på så med pinnarna. Eh, ni behöver inte trycka ner den. Och sen löder man på det. Eh, för att då eh, vet man att den också går att trycka ner i en breadboard lite senare. Annars är det lätt att det blir lite snett och kinkigt. Då får man sitta och bända. Men eh, det här är en bra övning och eh, bra sätt att komma igång också. Att få lära känna en lödpenna om ni inte har gjort det innan. Ta det lugnt och bränner inte bara. Jag vill också nämna det att det är högst rekommenderat att ni inskaffar egen hårdvara. Eh, inte för att genomföra de grundläggande laborationerna, det kommer ni inte behöva, då erbjuder vi allting. Men när ni sedan sätter igång med projektet, eh, då kommer det krävas att ni har den sensorn och den sensorn. Ni kanske vill mäta koldioxid, ni kanske vill mäta någon vattennivå eller någon distans eller ljudnivå, vad vet jag, eller någon annan typ av gas. Och Det finns en sensor för det mesta. Det finns för en hiskelig massa olika saker. Det finns hur mycket som helst. Men var beredda på att detta får ni införskaffa själva. Det är inte en outtömlig resurs för alla studenter att kunna hitta på vad de vill. Och vi har inte det i labbet helt enkelt. Utan var beredda på att lägga några hundralappar, för det är inte mer det handlar om, för att köpa lite sensorer. Var beredd också på att kanske köpa en liten mikrokontroller eh, Och förslagsvis då den som ni nu, ni kommer få jobba med två stycken, men vill ni bygga någonting som ni faktiskt eh, kan behålla sen, för det, då köper ni det under kursens gång. Eh, så jag vill bara vara tydlig med det, att vara beredda på att lägga en liten slant för att kunna genomföra ert projekt. Eh, då har jag varit tydlig med den punkten där. Och då rullar vi in på vårt projekt och hur det ser ut. Jo, det är så här att projektet kommer att vara i grupper om tre studenter. Ni formerar grupperna själva. Så den enda gången som jag går in och eventuellt hjälper till med en grupp, det är ju om man inte har hittat några gruppmedlemmar. Men helst vill jag inte att det ska ske, utan eh, jag ser att ni formerar er i grupper själva. Företrädesvis då så gör ni det inom eran grupp, med grupp i den bemärkelsen då eh, studentgrupp, så att ni gör det inom eran klass, men det är inte ett krav. Vi har haft grupper tidigare år där det har varit både Kalmar och eh, Växjöstudenter som har samarbetat tillsammans. Inte helt optimalt, men om man nu har en gemensam idé och vill jobba just med den idén, ja, då får man kanske göra så. När ni väljer grupp, vi kommer komma till en föreläsning lite senare där vi pratar mer om just, eh, just projekten, men det handlar inte bara om att hitta de polarna som man vill jobba med. Det kan väl vara god, eh, nog så bra. Utan det handlar ju om att man ska ha en gemensam uppfattning om vad man vill göra också. Och ni kommer få välja eh, ganska fritt med vilket projekt ni vill göra. Inte helt fritt, utan jag kommer tillsammans med eh, faktiskt Kalmar och Växjö kommun publicera en lista med projektidéer. Och det kommer vara en lista som innehåller fler än 30 stycken olika projektidéer. Och då ska ni alltså välja någon av de här idéerna från den här listan. Och då är det bra om man väljer en idé som också taktar väl med de andra gruppmedlemmarnas vilja att genomföra den här idén. Så ni behöver inte direkt springa och säga att vill du jobba med mig, vill du jobba med mig, utan vänta lite grann, men det kommer ju trots allt hända ganska snart då, så börja gärna prata om det här redan nu. Ni ska ju alltså, precis som jag sa, välja då en, ett projekt efter en lista från kommunerna. Så länge ni ligger inom, inom de här projektförslagen som läggs ut från kommunerna så är det så att säga ett godkänt projektidé. Men det ska trots allt skrivas en project proposal. En idé kan ju vara en väldigt kort mening eller till och med bara en idé om att vi vill mäta det från kommunen. Så ni behöver ändå tänka igenom hur ni ska genomföra det och på vilket sätt ni ska genomföra det. Det här är en så kallad project proposal att ni ska alltså föreslå det här projektet vill vi jobba med och det ska alltså godkännas av en handledare. Det är alltså mig eller Thomas. Om ni kommer ihåg sen tidigare så var deadlinen den 25. Så det är ju några veckor till, men ändå ganska snart. Själva projektet eh, både redovisas och publiceras på GitLab. Det kommer genereras ett GitLab-projekt till er. Eh, detta kommer göras i samma veva som era project proposals skickas in. Så alltså veckan efter det så kommer vi generera upp projekt när grupperna har satt dem. Varje vecka så kommer varje projektgrupp att behöva ha en obligatorisk, för den här är obligatorisk, handledningstillfälle eller en projektstatusrapport då med handledare. Och det kommer vara jag i Kalmar och Thomas i Växjö. Och de här sker på campus på plats. Vi kommer lägga upp en bokningslista och det kommer finnas flera tider att välja på. Tidigare år så har man helt enkelt varit lite först till kvarn och välja en tid. Men detta kommer komma upp eh, under kommande veckor här. Själva projektet kommer redovisas under vecka 51. Och då kommer det alltså bli med pompa och ståt, lite projektredovisningar under eh, två gånger fyra timmar på respektive campus. Det kommer bli jättekul eh, och det ser jag fram emot. Eh, så eh, då har ni en klar bild av projekten hoppas jag. Projektplanen ska innehålla det följande och var hittar ni den här informationen? Jo, den hittar ni på GitLab förstås då och det finns en fil där som heter Project Template. Och den här Project Templaten ska innehålla gruppmedlemmar, vad ni förväntas göra i gruppen och en liten kort beskrivning om idén och bakgrund. Lite vad ni tror att ni behöver för material för att genomföra det. Det är nämligen så att det kan vara bra att med en gång beställa detta. Alltså när ni lämnar in er Project Proposal, ni vet att ni ska mäta CO2 till exempel, om det nu är det som ni har tänkt att göra. Och nu vill jag inte påverka alla här att ni alla ska göra en CO2-mätning, för det vore väldigt tråkigt. Men då är det bra om ni också beställer detta. Eller se till att ni har tillgång till det. Projektet är bara fyra veckor långt och det är inte jättekul att behöva vänta tre veckors leveranstid på att få en sensor som ni har tänkt att ni ska använda i projektet. Så, så tidigt som möjligt, eh, se till att ni har material på plats. Ni behöver också göra en kravspecifikation. Kravspecifikationen är ju liksom egentligen någonting som ska komma från en beställare. I detta fallet så kommer ni agera beställare åt er själva. Lite krystat kan man tycka, men vi vill ju att ni ska öva att skriva en kravspecifikation och ni ska ju också kunna skriva ett testprotokoll till det här kravspecifikationen. Och mer detaljer kommer komma. Ni kommer också behöva göra ett, en, en time schedule. Det betyder att när ni gör er en projektplan så sätter ni er i er grupp och kommer överens om Ja, måndag eftermiddagar, då är det en bra dag för oss allihopa att kunna jobba. Bra, men då planerar vi in oss allihopa där och jobbar med projekt och så vidare. Men ni gör en, en, ett schema för hur ni ska jobba i projektet. Låt inte bara tiden gå, utan schemalägg detta och visa att ni har planerat. Och ni bör kunna lägga ner minst 20 timmar i veckan per person eh, i era projekt. Så vi pratar alltså om 60 timmar arbetstid i veckan då per projektgrupp. <hör> Någonting jag vill också ska framgå i själva projektplanen är eran grade ambition. Så om ni redan tidigt vet att ja, men vi satsar på A eller B, vi satsar på högt betyg, då är det bra om ni signalerar detta. Eh, av den anledningen att då är det ju enklare för oss som handledare att också kanske kunna styra ett projekt lite grann att ja, vet jag att ja, men ni vill ha ett A, detta är er ambition att ha ett A, då, då kan jag hjälpa er att ja, men då kanske ni bör lägga till detta eller lägga till detta, styra upp det lite grann så tidigt som möjligt. Det går alldeles utmärkt att eh, inte ha en grade ambition A och ändå få ett A eh, om man nu liksom landar på det resultatet. Examinationen och projektet bedöms alldeles oavsett så objektivt som möjligt i slutändan. Men det är en bra kommunikation att om ni är öppna med att det här vill vi så kan vi ju också göra så mycket som vi kan för att hjälpa er att nå målet. Yes. Nu var kaffet kallt. Då rullar vi vidare in på hur ni lägger upp era project proposals. Det ligger en länk i eran äh, modal. Det ligger också, äh, äh, ja det ligger på model, den här länken då. Det är här ni fyller i äh, namn och äh, student e-post, äh, era titel på projekt och en länk till proposal. När ni fyller i den här länk till proposal, äh, det vanligaste felet under tidigare år när vi är ute på samma sätt, är att man glömmer att öppna upp den här Google Drive-dokumentet, om man nu är det där man använder, så att det går att läsa. Så det vanligaste jag får göra när jag ska läsa de här Project Proposal blir att skicka ett meddelande och säga ni får låsa upp den här så att jag kan läsa den. Så då säger jag det nu, att eh, se till att det är delningsbart. Om ni delar en länk med en text, se till att den också går att läsa. Ett enkelt sätt för att kolla just detta är att ni bara klick, klistrar in den här länken i ett inkognitofönster och eh, således fungerar det där så bör det nu fungera även i det här sammanhanget. Eh, den här länken till detta Google Drive-dokumentet eh, ligger på Model och det är där ni kommer fylla i era grupper och eh, titlar på pro, eh, titel på projekt och era proposals. Eh, 25 november är deadline. <hör> kommer vi till uppgiften Yrkesroll Ingenjör som är den där enpoängaren som vi examinerar allra sist i projektet. Och det här är en essäuppgift. Ni ska alltså på egen hand skriva max ord. en reflektionsrapport. Så det ska vara max två sidor långt, max ord. Ni ska ha med minst tre stycken företag. Och när jag säger minst så har väl det ungefär varit ett max också, utan det brukar vara tre företag det handlar om. Men i det här reflektionsrapporten så ska ni beskriva vad företaget är, vad de gör. Ni ska också beskriva vad de har för affärsidé och produkt. Sen kommer vi till de viktiga sakerna här nu, sett ur det ni gör då. Hur ser en arbetsdag ut för en utvecklare? Och ja, det här är ju en ganska öppen fråga. Handlar det om arbetstider, handlar det om arbetsplats eller vad? Ja, ni är ju egentligen öppna att reflektera kring detta, men ja, det skulle ju kunna vara precis det jag sa. Eller om det är någonting annat som är relevant. Men hur ser en arbetsdag ut för en utvecklare? Och vilka typiska arbetsuppgifter är det? Sitter man i möten hela dagarna? Eller sitter man och kodar dag till natt? Eller är det olika saker på olika dagar i veckan och så vidare. Och sen hur jobbar de i projekt? För det är ju så på de flesta företag, är det fler än ett antal anställda så är det ju saker som händer i projekt. Saker där man samarbetar med varandra. Och då är det er uppgift här nu att ta reda på vad använder de för projekt, projekt, projektmetoder? Vilka verktyg använder de? Använder de Gira? Använder de GitHub? GitLab? Eh, på vilket sätt jobbar de? Eh, och eh, när vi säger vilka projektmetoder de använder, ja, hur följer de upp saker de har gjort? Eller har de en Scrum Master? Jobbar de med detta eller inte? Eh, och också hur säkerställer de kvalitet på det de utvecklar? Och, och även om ni inte nu vet så här, jaha men det var en konstig fråga och jag vet inte riktigt hur jag ska fråga det. Om ni frågar ett företag om detta, om ni frågar en utvecklare på ett företag just den här frågan, då kommer ni få ett svar och det skulle ju vara konstigt om ni inte skulle få ett svar. Det är nämligen så att allting som lämnar ett företag, vilken produkt som än helst lämnar, om det nu är mjukvara eller om det är en, en, ja, någon, någon annan typ av produkt, så behöver man ju på något sätt säkerställa att det är, uppfyller någon grundkvalitet. Det här är alltså de frågorna, så de här kan ni alltså ta med er. Ni skulle kunna ta med er de här frågorna och intervjua en ingenjör på ett företag. Och då är min fråga, kan ni intervjua vilken ingenjör som helst? Ja, det bör ju vara någon som jobbar inom mjukvaruutveckling, eftersom det är det som ni alla landar inom. Så vi har ju datateknik och vi har mjukvaruteknik. Så det ni ska leta efter är ju ingenjörer som jobbar inom mjukvaruutveckling. Men då vill jag vara tydlig med att säga då att vi har väldigt många ingenjörer som jobbar inom mjukvaruutveckling på kanske icke-traditionella mjukvaruutvecklingsföretag. Vilket e-handelsbolag som helst sitter det mjukvaruutvecklingsingenjörer på. Eh, vi har ingenjörer som jobbar med mjukvara på Volvo, eh, på Scania eh, och så vidare. Så det finns eh, en otrolig stor eh, bredd här på företag. Jag vill tipsa om att eh, den här uppgiften löser ni, ja förslagsvis så kanske ni kan komma väldigt långt om ni vandrar in på karriärdag teknik som är den 15 november i veckan, alltså redan ganska snart. Då kommer ni kanske ganska långt med den här uppgiften. Eh, men det gäller att ni också är lite proaktiva, känner ni någon, ta kontakt med någon eh, och så vidare. Eh, det, kommer, det, det ligger också några föreläsningar uppe. Eh, jag kommer sprida dem där jag har intervjuat lite företag, just lite med bakgrund på de här frågorna. Och det kan också dyka upp eh, någon ny föreläsning inom samma område. Så det kommer finnas en stor bredd inom detta för er att hämta information. Eh, men det här är uppgiften i sin helhet då, att det här handlar om en reflektionsrapport som ska in i slutet av kursen. Ja, och detta var väl ungefär det jag sa nyss. Då tänkte jag rulla in på lite hårdvarubiten, vad vi kommer använda för hårdvara i kursen. Och enkelt sagt här nu, kursen handlar ju nu då om att jobba med hårdvara och jobba med det i projekt och jobba med IoT. IoT, väldigt kortfattat, det är ju en pryl som är uppkopplad mot internet. Och för att vi ska kunna koppla upp en pryl mot internet så använder vi en mikrocontroller. Och det här är då en eh, Raspberry Pi till exempel. Pico här nu det är en mikrocontroller. Eh, om vi tittar på en... Jag sträcker mig vid skrivbordet här nu. Eh, men om vi tittar på en Raspberry Pi så skulle man kunna säga att det här är mer av en dator eller en mikrocontroller, även om det finns en gråzon där. Men den kör ett helt operativsystem, den kör Linux, medan en liten Raspberry Pi Pico inte nödvändigtvis behöver köra ett operativsystem i den meningen. Och hela grejen med mikrokontrollers är ju att vi ska ha en liten dator som oftast gör en sak. Och det handlar om att de ska interagera med den fysiska världen runt omkring oss. Och microcontrollers idag är egentligen de här arbetshästarna som ja, egentligen driver hela den här digitala transformationen i, i vår värld idag. Det finns mikrocontrollers i precis allting idag. Eh, ni kan ju inte gå och köpa en tandbost idag, knappt utan att den är uppkopplad med Bluetooth till någon app eller så vidare. Eh, ja, det är klart att det behöver alltså finnas någon typ av mikrokontroller. Hur liten den än är så finns det alltså en liten dator i nästan alla prylar idag som har någon typ av funktion. Eh, så det här är ju ett område som är otroligt spännande och det händer otroligt mycket saker inom det här området just nu. Man kan väl kort sagt säga då att gränsen för en mikrokontroller och en dator, för visst, det är ju en flytande gräns, det är ju en gråzon. Det finns de som har lagt in och kör Doom, om ni kommer ihåg det här spelet, även på en Raspberry Pi Pico. Så visst, det går väl att använda den som dator också. Och tittar vi på beräkningskraft på mikrocontrollers idag, så ligger de på en egentligen högre beräkningskraft än vad de tidiga desktop-datorerna gjorde på, på 90-talet. Så det är kraftfulla små datorer vi har. Men typiskt kan man säga när vi pratar om mikrocontrollers är att de har typiskt väldigt lite resurser. Eh, så att man kan köra enklare programkod på de här. Nu är det här enklare ganska mycket ändå med tanke på hur mycket de klarar av. Det går alltså att trycka in maskininlärningsmodeller på de här små rackarna också. Och det går att skriva program som är flerkärniga och så vidare. Men generellt sett så är det enklare typer av datorer som gör en sak eller kanske några saker. De är också otroligt billiga. Pratar vi prismässigt på en mikrokontroller idag är ju ja, de här vi jobbar med nu, de här Raspberry Pi Picos, eh, runt 50-lappen till 100-lappen beroende på om man ska ha trådlöst eller inte. Eh, men köper man till exempel en ESP32 som är en väldigt, väldigt eh, vanlig mikrokontroller som har inbyggd wifi och bluetooth så går det alltså att köpa de här för under en dollar om man köper dem eh, i bulk på, i, i storpack. Så Prismässigt så är det otroligt lågt och enkelt att bygga in det här i alla typer av produkter. Och det är därför vi hittar det överallt också. Det här är den vi kommer använda under de första labbarna. Eh, en ganska ny produkt som jag sa tidigare. Eh, The Raspberry Pi Pico och W nu står för Wireless. Skillnaden mellan Raspberry Pi Pico som inte har W och denna som har W, det är kort sagt i denna bortre här så kan ni se att det är en liten blank yta. Och där har vi just det trådlösa chippet i den här så att vi får wifi i, i enheten också. Det betyder att vi alltså kan använda denna för att kommunicera också ut mot internet. Den förra Raspberry Pi är mer av bara en mikrokontroller. Alltså den kan inte kopplas upp mot något nätverk utan extra utrustning. Den här har allting i sig. Det är en, ja den är gjord för att vara lågkostnad. Det är en Cortex M0 plus-processor i den här då. Vilket är en arm-processor. Eh, och eh, själva processen i den här heter RP2040. Eh, och man kan se där nu att RP står till exempel för Raspberry Pi, tvåan där för number of cores eh, och så vidare. Nollan där, type of core, till exempel M0 plus i detta fallet då. Det som är intressant här nu till exempel är att vi har då 30 stycken multifunction GPIOs i denna delen då. Eh, och vad är en GPIO här nu då? Jo, det är en general purpose input Output. och då så är det så att på varje liten pinne på den här om vi nu tittar på denna bilden igen så varje liten sån här pinne så kan vi alltså styra någonting eller ta in ett mätvärde eller göra någonting. Det här är alltså en dator som är eller mikrodator som är gjord för att kunna koppla in externa sensorer eller styra aktuatorer. Och det är då vi har alla de här pinnarna. Så varje sån här pinne, ni har jättemånga, kan ni alltså använda för olika ändamål. Men hela grejen här är att nu går vi från, om vi nu tänker att ni ska koppla in en, en ny kamera till er dator, så har ni en USB-sladd och sen stoppar ni in den i datorn och sen så, så helt plötsligt så har ni en ny kamera. I detta fallet så handlar det om att ja, nu har vi en sensor som skulle kunna se ut på det här sättet. Och då får vi alltså koppla små trådar, eh, små sladdar till någon av de här GPIOs eh, för att då kunna ta hand om mätvärdet. Ni ska kunna kommunicera med sensorn eh, via de här. Och det kommer vara en sån övning som ni allihopa kommer bli tvungna att göra. Det blir att läsa in er på ett sånt här datasheet eh, om vi tittar till sidan här nu. För att alla är ju inte likadana utan det finns en beskrivning på dem. Vissa är analoga och digitala in och utgångar, alltså de har en ADC, en analog digital converter, och vissa är bara digitalt på till exempel. Vissa kan ni använda för att kommunicera med en buss och så vidare. Men det här är i stora drag hela grejen med just en mikrocontroller. Varför just vi använder Raspberry Pi Pico är ju av flera skäl då. Den är, den är tillgänglig och billig men också väldigt, väldigt väldokumenterad. De har ett otroligt stort community och det är en riktigt bra bread and butter när man börjar med den här typen av hårdvaruutveckling. Att man börjar med någonting och sen bygger på. Den har också en USB host device i sig så att det sitter faktiskt en liten eh, mikro-usb i hörnet på den här så att den är enkel på det sättet att komma igång med. Och eh, ja, jag tog ett citat ifrån en, en artikel här nu bara, men eh, om vi nu tittar till exempel på eh, hårdvara som sådant i världen som den ser ut nu med pandemi och eh, chipbrist och så vidare, så är det faktiskt så att viss typ av hårdvara har du ändå kunnat få tag i hela tiden. Däribland just Raspberry Pi RP2040. Den har gått att få tag i. Köper man den här i stora sätt, då kostar den alltså mindre än en dollar. Och då pratar vi bara om själva, egentligen själva chippet då. Men det är den stora styrkan med detta. Under labb nummer tre, då kommer vi alltså jobba med eh, Loop 4. Och eh, det här är en liknande microcontroller. Eh, det är ingen magi på något sätt. Det är en eh, mycket som är snarlikt. Den innehåller ett annat chipset. Den innehåller en ESP32 istället för då RP2040. Bägge eh, programmeras med eh, MicroPython. Så programmeringsspråket kommer vara precis detsamma. Det kommer vara lite skillnader i hur pinnar och sånt är benämnda. Möjligtvis också en del bibliotek som ni importerar som ni kommer märka är en viss skillnad. I övrigt så är varför vi använder denna är att denna också har en inbyggd radio för LoRa. Vilket gör att vi kan använda oss LoRa-van vilket är ett iot protokoll jag kommer att prata lite mer om senare. Den behöver en expansion board för att ni ska kunna koppla in USB och kunna programmera den. Den har alltså inte en inbyggd expansion board. Det här är en mycket trevlig liten enhet som vi har använt under ett flertal år. Och faktiskt tidigare hade vi den här bara i alla labbarna. Men nu har vi valt att använda två stycken hårdvaror. Pikon kommer att uppleva är ännu enklare att komma igång med än med Looptie 4. Och vi kan nämna där att den här antennen som ni ser där uppe, den behöver ni bara när ni använder Looravan. Det kommer vara ganska straight forward, ni ska alltså sätta dit den på rätt ställe. Och så här ser den ut och det kommer mer information om just denna senare. Men den stora grejen här är ju då att vi har LoRa och SigFox på den här. Vi kommer använda Micropython i den här kursen och det finns ju som alltid flera olika programmeringsspråk att välja mellan. Eh, varför vi använder Microsoft eh, är just av den anledningen att ja, ni har ju precis genomfört en grundläggande programmeringskurs i Python. Och det kan ju också göra att det blir lite enklare att sätta igång med ett projekt med samma språk. Microsoft är också ett språk som har börjat krypa ner och blivit väldigt populärt eh, just inom embedded, alltså inom eh, microcontrollers. Ett nytt språk faktiskt inom denna världen. Python generellt, eh, ja det har ni koll på att det lanserades ju var det 91 eh, och har funnits, om, funnits länge eh, och är ett otroligt stort och välanvänt språk. Men mikropython eh, vilket är en put av Python det är alltså en, en förminskad variant av Python för att den ska få plats på en mikrokontroller. Som jag sa innan så innehåller de här inte så mycket minne, eh, så att All bells and whistles are, är inte med på den här lilla mikropyton. Men det är fortfarande samma språk. Eh, den stora fördelen med mikropyton jämfört med till exempel C++ eh, som är traditionellt det mest använda språket vid all typ av hårdvaruutveckling och IoT. Fortfarande är det så. Eh, och det brukar vara så att om man har jobbat med någon typ av eh, hårdvara IoT innan så Tänker man Arduino och man tänker Arduino-id och då är det C++. Då. Den absolut största fördelen med MicroPython det är att compilen ligger på mikrokontrollen. Det betyder att när ni ska köra en programkod så behöver ni bara ladda upp textfilen med eran python programkod och sen rulla den. Ni behöver alltså inte kompilera en hel firmware som sedan ska flyttas över och flasha enheten. Det gör att den här utvecklingscykeln, alltså itereringen när ni jobbar med utveckling, går mycket, mycket, mycket snabbare. Eh, och sen är ju också pyton ett mycket mer användarvänligt språk än C++, särskilt för en nybörjare. Så att eh, det finns många fördelar att jobba med mikropytan i den här första eh, delen. Eh, men och det är någonting som har tagit en stor fart här nu. Micropython kom 2018 så att det är ett ganska nytt, ny implementation. Och av den anledningen att man inte kunnat stoppa ner Python på sådana här små enheter tidigare. För att det är fast nu de man börjat bli kraftfulla nog. Ja, eh, ni hittar all information om mikropython på Micropython på micropython.org. Eh, det är också där ni hittar firmware, för ni kommer behöva flasha era enheter. Eh, och eh, det står i dokumentationen om hur ni gör och ni kan också göra detta på labbarna. Men se till att ni hämtar den nyaste implementationen just från Micropython. För om ni inte gör det så kommer ni sannolikt få in Pico Micropython och inte Pico Wireless. Så om ni bara kör med den här eh, eh, och flashar den till exempel med eh, är eh, idé-tonny eller någonting sånt då, då kommer det sannolikt bli fel version och ni kommer inte kunna importera några nätverksbibliotek eller någonting. Så ni, ni kommer behöva rulla in på micropython.org och hämta rätt version och där är det Pico wireless. Annars så kommer det sannolikt inte eh, bli som ni har tänkt er. En stor fördel också med eh, micropython är just att ni har en eh, repel så att ni kan direkt på kortet köra egentligen rad för rad eh, och testa. Så att om man nu till exempel vill blinka en LED-lampa eh, så behöver ni nödvändigtvis inte skriva ett helt program som blinkar LED-lampan utan ni kan rad för rad testa er fram och sen implementera. Eh, och det här är ju också en, en otroligt stor fördel när man jobbar med den här typen av utveckling. Ni kommer jobba med två stycken olika IDs. och den första under de första labbarna. Faktum är att den här kommer kunna fungera under alla labbar alltså och även användas hela tiden. Men rekommenderat är att ni under labb 0 till och med 2, de första tre labbarna alltså, det är att ni hämtar hem Tony som är en sån här Python IDE for beginners. Eh, och eh, den har nämligen ett väldigt bra stöd just för Raspberry Pi, Pico och MicroPython. Eh, så det blir väldigt mycket plug and play. <kör> det är en ganska trevlig editor. Eh, den har ju inte allt stöd som Visual Studio Code har, men den är ren och enkel och eh, väldigt, väldigt enkel att komma igång med. Så det är eh, mitt förslag är att ni, ni börjar med Tony. När ni sedan kör med Pycom-enheterna så blir det ett val ni kan göra. Det går alltså att köra även med Tony, även när ni kör Pycom-enheten. Men när ni kör med eh, Pycom så finns det eh, plugins för eh, just Pycom-enheten som heter Pymaker. Och det står i dokumentationen eh, för VS Code. Och eh, då kan man faktiskt välja att jobba med VS Code istället. Förfarandet om hur man laddar upp programkod skiljer sig lite grann mellan eh, Picon och eh, loopyn. Det kommer ni märka. Den ena så kan man mer eller mindre redigera direkt på enheten. Eh, och när man jobbar med loopin då laddar man upp programkoden utefter efterhand. Eh, det kommer... Eh, alldeles strax efter den här kursintroduktionen eh, drar jag igång en eh, föreläsning av Thomas om eh, grundläggande elektronik, eh, vilket är eh, väldigt bra att eh, känna till just när ni jobbar med hårdvara. Eh, men i stora drag här nu, jag tog in en bild här nu, så handlar det ju om att vi jobbar med eh, DC, alltså vi jobbar med eh, likspänning och vi jobbar med eh, små spänningar, så 3,3 volt är ju det vi jobbar med på båda de här enheterna. Och ni kan också få 5 volt beroende på att ni har 5 volt ifrån er USB-kontakt. Men det är ju mellan 3-5 volt vi jobbar mellan. Eh, krångligare än så är det inte. Det är personfara, ingen alls. Eh, jag skulle vilja säga då att eh, ett tips här är att vad ni än gör när ni kopplar, börjar det bli varmt och lukta, koppla ur med en gång. Eh, Ibland så kan man faktiskt göra lite misstag och sakerna håller ändå. Men det, det största, eh, vad säger farligaste som kan hända, det är att ni eh, kopplar så att ni får eh, lite för höga strömmar och eh, på så sätt faktiskt bränner sönder saker. Eh, men så var lite försiktiga när ni kopplar, försök att tänka efter föra eh, och inte bara testa eh, vilt. Det finns jättebra verktyg online just för att simulera. Och det finns everydaycircuit.com, TinkerCad, Wokwiki. Det här är tre stycken jättebra sidor på nätet där ni kan simulera hela kretsar. Så ni kan också se hur strömmarna rör sig och ni kan alltså egentligen koppla upp hela er krets innan ni kopplar den i verkligheten. Så se till att faktiskt använda de här simuleringsverktygen. Eh, Wokvike till exempel, då kan ni faktiskt också skriva programkod. Ni kan alltså skriva egentligen hela ert projekt där eh, utan att ens ha tillgång till hårdvaran, vilket är, eh, kan vara en ganska bra grej. För det går ju till och med att sätta igång med labbarna innan ni har hårdvaran eh, på det sättet. Eh, ni kommer jobba med breadboards. Eh, det kommer finnas att hämta ut i labbet. Eh, jag kan nämna det. Det brukar vara en fråga som kommer upp här. Eh, vad de här olika, varför man överhuvudtaget har en breadboard är för att man ska kunna sätta och kunna koppla lite enklare. Så att om man börjar koppla ihop lite saker på en bräda så blir det snabbt eh, lite knöligt att göra det med små sladdar och hane och eh, Med hjälp av en breadboard så kan ni stoppa ner de här och göra hela kopplingen på en liten sån breadboard. Och det kallas på svenska då kopplingsbräda. De här röda strecken här nu är egentligen bara för att visa var kopplingsbanorna går så att ni har koll på vad som är kopplat mot vad. Ofta i hörnorna på de här kopplingsbrädorna så är det en som går längs hela vägen. Och sen så brukar de ligga åt andra hållet så att det här är alltså samma kopplingspunkt hela vägen eh, åt det hållet i, i delen och de yttre brukar vara åt det hållet. Så traditionellt sett så brukar man ju ha de yttre spåren för till exempel plus minus för spänningsförsörjning och sen så använder man de inre delarna till att koppla upp sensorer och sånt då. Eh, och ofta så brukar det kunna vara så att man sätter en, en uh, mikrokontroller till exempel på detta sättet och då har man lite pinnar på varje sida här så att i detta fallet så kan jag ju koppla in. Jag kan göra mig själv lite större här så, så ni ser. I detta fallet så kan jag ju koppla in en, en liten sladd där och till exempel en liten sladd där. Och då har jag ju kopplat dem och då kan jag göra min koppling lite snyggare på det sättet. Då har jag pratat lite grann om just kopplingsbrädor och det vi ser för övrigt då på bilden här ovanför den högra sensorn här. Det är en sån där sensor som vi har massor av i labbet som ni säkerligen kommer jobba allihopa med. Det är just en DOT11 heter den och det är en temperatur och luftfuktighetsmätare. Den andra så ser jag faktiskt lite dåligt på bilden vad det är för någonting, men jag tror det är en en BNP-280 som mäter det barometriska lufttrycket och temperatur. Och så här skulle till exempel en koppling se ut. Och eh, om vi nu tittar på, eh, ja precis nu ser jag vad det är för någonting, cc eh, 811, det är alltså en eh, luftkvalitetsmätare, den, den mäter faktiskt CO2-halten ekvivalent. Men det finns en uppsjö av olika sensorer. Och detta kommer vi snabbt komma in på och jag kommer prata mer om det i en senare föreläsning. Men alla de här sensorerna är inte likadana. Det är inte som att du kopplar in dem med en USB-sladd och det funkar. Eh, utan beroende på vad det är för typ av sensor så pratar varje sensor sitt eget språk. En del sensorer är så kallade analoga sensorer där du får ut en egentligen bara en spänning. Så att spänningen är högre så betyder det att mätvärdet är högre och spänningen lägre så att mätvärdet lägre. Och sen så får man kalibrera det i kod. En del andra sensorer, och det är ganska vanligt, är så kallade digitala sensorer. Och då pratar de över någon typ av buss. Och då skulle det kunna vara till exempel en onewire-buss. Eh, eller till exempel eh, i squared eh, C i2C till exempel, eller SPI, Serial peripheral Interface. Eh, och vad som är vad, ja det beror ju på vad det är för sensor. Man får alltså titta på databladet, man får ju också implementera detta i mjukvara. Och mycket av det här finns det färdiga bibliotek för, eh, men det kräver ändå ganska mycket eh, tid just när man kopplar in en sensor, att få detta att fungera. Det var grunderna för er att kunna komma igång med labbar. Det första som ligger på ett schema här nu är ju faktiskt att komma igång med labbarna så snart som möjligt. Se till att få ut hårdvara och se till att komma igång med en utvecklingsmiljö och få lite LED-lampor att blinka. Det är det som ligger närmst på schemat. Glöm inte att när ni hämtar ut hårdvara skriv upp vad ni hämtar ut på eh, listor. Och i Växjö då så gäller ju det i vår eh, labbsal i Växjö. Kommer Thomas ta hand om och i Kalmar så kommer Mustafa eh, och Marén kommer ta hand om själva listan. Han kommer finnas i labbet eh, nästan hela tiden. Och eh, ja, påbörja gärna laborationen så snart som möjligt. Eh, och glöm inte det, att det ingår också i kursplanen att ni ska söka information och underskatta inte att jobba med hårdvara. Om ni tycker att det har varit lite knöligt att jobba just bara med mjukvara när ni har läst era Python-kurser och att ibland saker inte fungerar som ni har tänkt och ni inte vet varför så är det så att direkt ni börjar jobba med hårdvara så kommer det in en helt ny dimension. Då kan det vara koden det är fel på, det kan också vara eran koppling det är fel på, det skulle ju också kunna vara att sensorn inte fungerar. Det är många, många fler dimensioner som gör att allting blir direkt mycket krångligare rent ur ett eh, debuggingsyfte och felsökningssyfte. Så underskatta inte den tiden det tar, även om ni tycker att det här verkar väl inte vara så svårt. Eh, så ta tid och göra. Eh, Okej, okay. det var allt för mig eh, gällande kursintroduktionen i 1D-308, eh, introducerande projekt. Jag eh, hoppas att jag kommer få in att träffa er allihopa. Och eh, slut från mig eh, och vi syns snart igen.